Jättekul att få vara här och få prata om ett av mina älskningsämnen och min hobby. Och jag tänkte givetvis att jag måste berätta hur det här har blivit och varför jag har intresserat mig av detta. Och i övrigt kan det vara intressant att veta vad jag gör när jag inte är här. Så att jag tänkte ägna de två första bilderna åt det. Det första är då vad jag jobbar yrkesmässigt med, och då jobbar jag som stöd och mentor till vd och till företagsledare i att genomföra bolagsstyrning i tillväxtfaser. Så att många gånger så har jag hjälpt företag att etablera sig på den tyska marknaden. Och varför just Tyskland? Ja, det avslöjar mitt namn där någonstans. Jag hamnade där via Spanien en gång i slutet på 80-talet, gift och pratar tyska, fast egentligen är jag född i Skåne. Så att det var jag jobbar med på vardagar, det gjorde jag innan jag kom hit och det gör jag när jag åker hem igen. Och det fungerar ungefär som så att har man hjälpt chefer att vara chefer och få en styrning i bolag som anställd, så kan man göra det som konsult också. Så det har jag hållit på med i 11 år och har väldigt roligt med det. Annars så kan det låta lite abstrakt. Och en gång för en 8 år sedan, då hade jag ett företag som jag hjälpte nere i Linköping. Och han som då var grundare till det företaget, han var också professor i neurologi, psykiatri i Linköping, och han hade uppfunnit en liten mackapär, och till den mackapären så hade man ett par hörlurar och så satte man två fingrar och sen skickade han in lite toner i hörlurarna och sen kunde han då mäta en människas självmordsbenägenhet. Och när han då började berätta om det, då tittade jag på honom och så sa jag att det där med hjärnan, den fungerar nog inte som jag trodde. Det här lät jättespännande. Så att sedan dess så började jag läsa om neurologi. Och har vi det här laget läst ett 60-tal böcker, de flesta på tyska, en del på engelska, någon på spanska, ingen på svenska med veterligen. Så jag har ett litet bibliotek hemma. Och jag läser just nu en som på spanska utav en väldigt känd neurolog från Chile. Så att det är hur jag kom in på det där med hjärnan. Sen använder jag ju det i mitt vardagsliv, för att om man ska få ett företag att bete sig annorlunda, så är det ju till syvende och sist människor som ska bete sig annorlunda. Och alla dessa människor styrs ju via sin hjärna. Så att det är mycket nytta som jag har haft det där. Så att det är min hobby. Och det vävs in i mitt arbetsliv. Så att det var väl lite min story om varför jag läser neurologiböcker. Och det finns möjlighet för oss att prata fritt om detta. Jag fick en kommentar här. Vad är beteende om man inte har en hjärna? Och då sa jag, ja, då har man inget beteende alls. Sen slog det mig när jag hade sagt det att det finns ju faktiskt, beroende på vad man då definierar som beteende, givet att de som har ett beteende utan att ha en hjärna, åtminstone i vår bemärkelse. Och en liten väldigt duktig teknisk fysiker som har gjort en struktur för vad egentligen beteende är. Det går faktiskt att forska många år bara på att ta reda på det. Så har även träd beteende, och de har ju bevisligen ingen hjärna, men beteende har de. Men vi koncentrerar oss här, tänkte jag idag, på oss, vi här inne, och jag går faktiskt lite in på våra närmsta släktingar också. Vad skiljer oss ifrån apor? Och då tänker jag inte på det mest uppenbara, att vi har lite mindre hår och sådär, va? Utan det är ju rent hjärnmässigt, ser det likadant ut? Jag menar, det enkla svaret är egentligen ja. Lyfter man och tittar så har de samma struktur som vi har på våra hjärnor. Det enda som vår hjärna samt delfinens hjärna är, ser lite annorlunda ut. Den är lite mer veckad, vår hjärna. Vi har liksom lite mer hud, och det är där själva nervcellerna sitter. Men
Men bortsett från det så är de uppbyggda på samma sätt. Men går vi tillbaks några år, ungefär 6 miljoner år sedan, så hade vi ju samma förfäder. Så någonstans där började vi att skilja oss. Sen har man då jobbat med att försöka identifiera vad är det då för skillnad. Och då har man gjort antagandet att gorillan och schimpansen och orangutangen och de som är oss närmast lika har då inte utvecklat sig på de här 6 miljoner åren. Vilket givetvis bara är en teoretisk antagande, för att det är klart att de också utvecklat sig. Men vi arbetar med den som en hypotes, och så har vi utvecklat oss. Och då har man identifierat två stora steg. Men det som jag tycker man kan ta med sig det här, det är egentligen att vi är egentligen till 99,99% likadana som aporna, om man nu säger lite enkelt. Och det betyder att det mesta av det vi använder vår hjärna till är egentligen på samma sätt som de använder sin hjärna till. Vi kommer in på det, jag pratade också, att vi har ju ofta sån här, man kan höra röster, man kan ha en liten röst som säger ät den där goda kakan, den ser jättegod ut. Och sen har man en annan liten röst hos sig som säger, den där Beach 2000, vad det nu blir, nej vi ska nog inte äta den där kakan. Och sen kan de här två liksom hålla på och bråka innan man går äta den där kakan. Eller inte äta den där kakan, beroende på va. Där är ju den ena av de där rösterna är egentligen den rösten som troligtvis är väldigt lik apans. Medan den andra rösten är lite mer unik oss. Och i vissa lägen i livet när vi, som jag skriver här, blir utsatta för hot, får stress eller får någon annan påverkan, då slutar egentligen de här högre nivåerna fungera. Det är en ren energibesparing. Då säger hjärnan, nej men nu ska vi fokusera på det som är viktigt. Hur vi springer ifrån det där lejonet om vi nu var på savannen. Eller alternativt, hur vi kommer undan den där bilen som kör emot oss i 90 km i timmen. Och det kan man tänka på ibland. Om man är för hungrig så beter man sig inte riktigt mänskligt. Beter man sig lite mer apligt. De här processerna, den här första, att tänka som en schimpans, har de kallat det individuell intentionalitet. Det vill säga att en schimpans, precis som vi, kan ha ett förhållande till oss själva och hur vi ska göra. Det är ju till exempel, tillbaka den där kakan, att där är någonting gott och det vill jag ha och ta. Jag är hungrig, jag måste ta mig dit. Alltså, avsiktligt göra saker. Det är ju en inre dialog som vi för utan att egentligen prata med oss. Som gör att vi koordinerar oss själva till olika behov som vi har. Och de kan se väldigt komplexa ut. De kan nästan se ut när vi betraktar dem utifrån som om det vore människor. Till exempel, så när jag tror det är schimpanser jagar apor, alltså mindre apor, för att äta dem när de är hungriga, så bedriver de ju en jakt på de här aporna. Och den jakten ser ju lite ut som våra jakter. Vi behövde ju inte jaga innan vi käkade lunch här idag. Men det är ju inte så många hundra år sedan vi var tvungna att gå ut och jaga själva om vi ville ha någonting att äta. Och idag så bedriver vi vår jakt på annat sätt genom att bedriva företag till lite högre syften. Men vi alltså samarbetar på ett komplext sätt. Och det är vad det ser ut när de jobbar också. Men de är helt, helt egocentriska, helt individualistiska. Och den som kommer först fram till den där goda apan, han käkar upp den, eller hon. Delar inte med sig, funderar inte på om det var någon som trillade och slog sig och kanske behöver någonting, utan det tar allting. Och det kan man då mäta när man jobbar med det här. De som
forskar inom neurologi på olika sätt, de måste ju göra kliniska test för att bevisa detta. Och man kan hitta på rätt spännande sådana när man till exempel ger en schimpans någonting och ser till att schimpansen själv ser att det finns någonting gott där. Men schimpansen kan också se att den andra schimpansen inte ser det. Och då har ju schimpansen möjlighet att i hemlighet äta upp det. För han är ju medveten om den andra, medveten igen. Och hur skulle en människa bete sig i samma situation? Och så testar man det. Och då har man kommit fram till att alltså, våra närmsta släktingar är på det sättet helt egocentriska i den här typen av beteende. Sen har ju alla djur, när man får mammakänslor och pappakänslor och sådär, då är man ju, styrs man mer av naturen än i någon form av intellektuell diskussion. Sen ungefär från 400 000 år sedan, då föddes en gemensam internationalitet där man började att förstå sig två och två. Och man tror att på den tiden kunde vi inte prata. Men plötsligt så upptäckte vi att vi kan vara två och två. Och när vi två började lära oss att vi tillsammans kan jobba bättre och jaga lite bättre, ja, då blev vi ju lite duktigare. Och då kan man ju tänka sig att det kan ha varit en orsak till varför då de övriga människorna, för det fanns ju andra människosorter än just vi. Det har vi kanske inte gått att tänka på. Men de har ju dött ut. Det mest sannolika är att vi hade ihjäl dem. För att de inte var riktigt så smarta som vi. Eller att vi åtminstone åt upp deras mat så att de inte fick maten. Men det första som var att vi lyckades att arbeta ihop på det här sättet. Och senare så kom möjligheten att tänka i abstrakta former. Och då hände väldigt mycket, men då är vi fortfarande tillbaka till ungefär 60-70 000 år sedan. Jag har funderat på, har ni tänkt på det? Har ni sett den här kurvan? När utvecklingen i BNP eller antal människor fram till 1850. Ni har sett den, va? Den kurvan. Jag funderar på vad, om vi nu mänskligheten skulle försvinna helt och hållet. Men det skulle finnas en massa rester här så man kunde kolla detta. Så kommer det då några utomjordingar hit och tittar. Och de kan ju då konstatera i sina utgrävningar att ja, vi börjar ju här någonstans. 6 miljoner och sen 400 000 år sedan och sen 60 000 år sedan. Och det var så här. Fram till 1850, då gick det så här. Vad tror ni att de kommer fram till då? Vet ni vad jag tror? Industrialiseringen. Tegnér skrev ju om detta tack vare vaccinet, freden och potenterna. Ja. Så att det var där, mycket av det som gjorde att vi överlevde. Ja. Vad jag tror det är ju att de kommer nog att tro att då kom det ett annat folk utifrån som då övertog hela jorden och vi dog ut. Det säger att vi som levde 1800 är inte vi som lever 2000. Det går ju inte att ett och samma människor med exakt samma hjärna kan vara så extremt olika i komplexitet. Men det vet vi att det är. Det är ju ingen här som sitter och funderar på det. Men det mest spännande är egentligen att vi kan alltså gå tillbaka 60 000 år och konstatera att vi mer eller mindre har haft samma hjärna hela tiden. Det var Linné, men man kom ju fram till det vaccinet, potatisen och vad var det tredje? Freden. Ja, jo, men det är de. Så att vi överlevde för att vi fick mat. Vi överlevde för att man inte blev sjuk och vi slog inte ihjäl varandra. Då exploderade. Sen kan man ju ställa sig frågan, hur kom det sig? Varför började vi sluta att slå ihjäl varandra då, men gjorde det tidigare? Men det för oss bortanför dagens föredrag, för att det har ingen aning om. Men det är rätt spännande. Så kvintessensen är egentligen att när vi jagade en hjort så gjorde vi det för 50 000 år sedan på samma sätt som vi driver ett företag.
Det vill säga, vi har en förmågan att samverka i roller. Vi kan integrera över tid och funktioner. Ifall det är någon människa som beter sig felaktigt, då straffar vi den människan. Bjuder inte in honom eller henne till nästa möte, till exempel. Får inte lov att komma på mitt kalas, ifall du säger så, som man gör när man var liten. Alltså, vi bestraffar våra medvetna så vi får ett konformt beteende. Så att vi vet hur folk beter sig. Vi kan ta ett gemensamt mål. En hjort är lite mer konkret än att driva ett företag. Men det är fortfarande ett gemensamt mål. Och det är många i företagsutveckling som säger att det absolut bästa att få ett företag att driva någonting, det är att man får någonting konkret. Mitt älskningscitat är egentligen JF Kennedy som sa: "We will put one man on the moon by the end of the 60s. Alltså, det blir väldigt konkret för oss vad vi ska åstadkomma tillsammans. Så det var lite om vi är i människa ovanpå en apa. Väldigt lite människa ovanpå apan egentligen. Här var det någon som hade illustrerat de här tre olika faserna. Men jag hoppar över här. En annat område som jag tycker är spännande är det också, nu när vi vet att vi är komplexa varelser på ett sätt, så började vi också med stamsamhälle och skilja på dem och oss. Och det har en ganska tydlig koppling till det här andra steget när vi fick alltså vi två, för då plötsligt så blev det vi två och sen blev det alla andra. Och sen så blev det vi i grupp. Det var då vi liksom blev alla andra. Och då skapades med våra normer. Och då blev det vi som kör bil på höger sida. Är ju inte alls som de där som kör på vänster sida som ska hålla på med Brexit. De kommer ju aldrig lära sig det här och så vidare. Och vi, jag hörde någon från Skåne här som sa Skåne och norr om... Sverige består av Skåne och norr därom liggande fäbodar. Just det. Ja. På tal om stamtillhörighet. Ja. I den här så är det här är väldigt spännande. Det är egentligen två olika hjärncentra som den här personen har fokuserat sig på, som jag ska titta lite på tillsammans med. Jag säger här att vi har två olika moraliska hjärnor. Vår hjärna är mycket mer komplex. Vi har alltså väldigt många som hela tiden är i någon form av konflikt med varandra. Den första, den äldre, den moraliska delen av hjärnan är den som uppstod då när vi började skilja oss från aporna för antingen från 400 000 eller i andra steget 60 000 år sedan. Den gjorde så att vi klarade oss att bestraffa och veta. Vi fick en massa beteende. Jag vet inte om man ska... jag tycker det bästa är att det finns ett sånt här, någon som hör talas om fängelse... Conflict of the Prisoner's Dilemma. Har ni hört talas om den? Prisoner's Dilemma. Och då tänker man att det finns två personer som är tagna. De är satta i separata rum och polisen försöker nu och förhöra den ena efter den andra. Ingen av dem vet vad den andra säger. De måste ha förtroende för varandra. Om bägge två säger att vi inte var där, så har polisen inte tillräckligt med bevis för att fälla dem. Och polisen kommer att säga till bägge av dem: om du tjallar på din kompis, så slipper du straff och han får straff. Och då vet ju jag att om jag tjallar på min kompis, så slapp jag. Men om han också tjallar, då blir vi bägge dit. Och den typen av dilemma, moraliska dilemma, är egentligen någonting som har uppstått i de här åren från 400 000 till 60 000, ett efter ett, och som vi har. De sitter ju inte i bara hjärnan, de sitter i kulturen. Så att det finns alltså någon form av mjukvara hos oss som vi kan kalla kultur och språk,
som liksom föds in i. För alla vi som är födda här i rummet och lever här, vi har ju liksom fått det här ifrån skolan och modersmjölken och våra vänner, och vi blivit drillade till ett visst beteende. Så det är den första. Den andra delen, det är när vi kan tänka att det där vi känner inte direkt. Den här första kan vi känna igen med att vi får en känsla. Challa, känns inte bra. Nej, det känns inte bra. Man känner nästan när man hör de här orden att det liksom drar en i kroppen. Och det är ju vår hjärna som talar till oss. Alltså vårt nerärvda beteende. Men när vi funderar på ifall det är rätt eller fel med någon form av matematiskt tänkande, då har vi inte känslorna med på samma sätt. Men då kan vi fortfarande till exempel fundera på om vi nu har möjlighet att i ett handgrepp ta upp 10 stenar eller en sten, och vilket är då smartast, i att använda handgrepp 1 som tar upp 10 stenar eller handgrepp 2 som tar upp en sten. Jag tror ganska uppenbart att det är det första som är bättre, för då får man upp 10 stenar. Och det funkar jättebra. Där har vi ingen konflikt i det. Men när vi plötsligt säger att det här inte handlar om stenar utan det här handlar om människoliv. Det vill säga att ska vi göra någonting för, ska vi ha död på en människa för att rädda 10 människor? Och det har man också i massa test, och då känns det plötsligt och då får man den här konflikten i hjärnan där man förstår att det funkar inte. Jag sitter i en båt, det får plats 6 personer i den här båten, det ligger 10 personer i vattnet, jag kan ta upp 5, ta upp den sjätte så sjunker båten så vi alla döda. Hur ska vi bete oss? Känns inte roligt att vara tvungen att ställa sig för den frågan. Men där har man en sån här typisk känsla när de här 2 olika hjärndelarna jobbar mot varandra. Där rationellt säger jag, men det är klart att jag vet hur jag ska handla. Och emotionellt säger nej, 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 gör inte så. Det är de här 2 delarna i hjärnan som arbetar, kan man säga, emot varandra. Och det har man testat väldigt bra i klinisk forskning på hur det fungerar. Man kan också då till exempel ge folk, man kan med magnetism störa ut det. Man kan studera folk som har haft olika hjärnskador och så vidare. Det är olika sätt som du då kan släcka ner den ena eller den andra. Ett roligt sätt som vi alla brukar använda. Vi brukar till exempel dricka alkohol ibland, mer eller mindre. Och då släcker vi ut den här hjärnan, medan den där funkar jättebra. Och det är egentligen ganska logiskt om vi tänker på, alltså den där delen av hjärnan, det var ju den nyaste delen. Den är inte lika viktig som den där som alla andra har också. Så att när vi dricker alkohol så släcker hjärnan ut det som inte är riktigt lika viktigt, så den släcker ut den nyaste delen. Och så beter vi oss lite dumt. Ja, inte ni förstås, men... En annan spännande sak det är att om vi då ser oss allihopa på hela jorden som då har samma hjärna, och vi kan konstatera då sedan 60 000 år. Vi ser lite olika ut, men i övrigt mellan öronen så är det exakt samma. Men alla har vi ju blivit olika neurologiskt programmerade. Vi här inne har blivit neurologiskt programmerade på ett annat sätt än, jag pratade om Sri Lanka innan. Jag tror att vi fick kontakt när vi åkte ner till Sri Lanka för ett antal år sedan och besökte ett barnhem där. Jag har för mig att jag pratade med dig då, men det är 10 år sedan. Ja, för att det var väldigt spännande i alla fall. Så att fick massor med fina foton därifrån, nere på Sri Lanka. Är det så? Ja. Det var på en annan råtare tillställning. Men i alla fall, de där nere är ju neurologiskt programmerade på ett annat sätt. Och det har folk också då försökt ta reda på. Samma hjärna men olika programmering. Vad har det fått för beteende? Och då har man bland annat den här som är ganska påtaglig man kan titta på. Det är hur beter sig folk i när man ska dela på någonting gemensamt.
Och då lägger man upp spelet på ett sådant sätt att om man lägger in 10 stycken, man ger en person 10 stycken pengar. Den här personen kan sedan välja att behålla allt eller ge bort någonting till en annan. Den andra personen kan då dra i snöret och bestraffa genom att allting försvinner. Eller godkänna och då får bägge behålla. Och då kan man ju tänka sig att ifall jag då får 10 godisbitar och så får min kompis en godisbit, då är det risk att den där personen tycker att det var orättvist utdelat utav mig och drar i stoppknappen och då försvinner alla 10. Jag förlorar mina 9 och han förlorar sina ena. Och behåller jag alla 10, ja då kommer han definitivt att dra stoppknappen. Men när börjar folk att godkänna knappen? Det är inte bara vid 5, utan det är väl lite olika. Och det har man alltså testat. Och här, de här strecken här är Boston, Köpenhamn och St. Gallen. Då ser man att i runda 1, runda 2 och 3, så man får alltså spela den här rundan flera gånger. För då har vi ju lite som i verkliga livet. Att jag lär ju mig vem som är lite snål och sådär. Så man kan ju få, bestraffa folk så att vi får ett gemensamt beteende i gruppen. I Boston, Köpenhamn och St. Gallen så börjar man ganska frikostigt redan från början. Och slutade frikostigt hela vägen. Så man var ganska frikostig igenom alla 10 rundorna. I Seoul, Melbourne och Chengdu så börjar man någonstans i mitten. Man var alltså inte lika frikostig som i Köpenhamn. Men när man lärde sig att den andra personen betedde sig bra, ja då fick den personen mer och mer. Så att man blev mer och mer vänligt inställd och började lita på den andra personen. Så min tolkning är det att i Boston, Köpenhamn och St. Gallen så börjar vi med ett väldigt högt tillit till främmande personer. För att de här testerna är ju gjorda med främmande personer, inte så som vi beter oss i familjen. Sen har vi en annan grupp här nere som är Istanbul, Riyadh och Aten. Där man börjar ännu lägre, man har alltså en ännu lägre nivå utav tillit till sin omgivning. Men den växer inte, utan den stannar på samma nivå. Så att det blir liksom ingen förändring. Och då, om man då tänker sig att man håller på med internationell förhandling, som jag har hållit på med rätt mycket i mitt liv, så är det givetvis väldigt knasigt ifall jag går in med föreställningen att folk ifrån den ena gruppen beter sig som min grupp. Det kommer ju aldrig att bli en bra förhandling för någon part. Jag hoppar över den så vi får lite nytt i kakan. Ja, men den här måste jag i alla fall nämna i alla fall. 10 minuter kvar. Det finns en diskussion när man försöker ta reda på ifall då folk med en hög utbildning är mer, har bättre insyn till exempel i saker som att vi inte ska förstöra vår värld. Alltså det med ekologi och sånt är ju väldigt populärt nu sedan ett antal år. Och då har man gjort en test som visar i 2 parametrar. Den ena den parametern här är folkbildningsnivå, universitet och så vidare respektive vanlig skolgång. Och den andra är om man är man ska säga det amerikanska sättet skulle vi säga republikan eller demokrat. Egentligen så är det bara 2 olika sätt. Man kan säga att alla är sociala, men republikanerna är mer sociala till den lilla gruppen. Och demokraterna är mer sociala till även de som inte är tillhör den lilla gruppen. Det är en väldigt grov förenkling som går igenom större delen av världen. Och då ser man att när vi ökar bildningsgraden så är det inte så att det blir väldigt mycket mer ekologiskt i den. Utan den stora skillnaden var egentligen som tänker världen vi som större än en liten grupp. Så att tillhör man kategorin som tycker vi
är globalt, då har man oftast en större sannolikhet att man engagerar sig för ekologi. Och om man tänker vi är bara jag och mina löss, då är sannolikheten väldigt låg att, att man tänker på det sättet. Sista lilla rutan, mans- och kvinnofällan och huvudproblemet. Huvudproblemet är att vi tänker för snabbt. Eller rättare sagt, vi har bestämt oss innan vi har tänkt färdigt. Och det förklarar oftast till varför vi väljer och vi har ett annat beteende vi egentligen vill. Jag ska ta en när man har testat detta så kan man testa det genom att man stoppar in nålar i hjärnan och kan testa väldigt direkt på de olika delarna av hjärnan. Och så man kan testa sticka i fingret och sådär. Men i vår vardag så har vi det ganska tydligt. Vi är ute och kör bil. Ja. När vi kör bil så plötsligt så springer det upp ett litet barn framför bilen. Vi bromsar. Vad som egentligen händer, det är att här är tiden noll. Här springer barnet upp. Efter 150 millisekunder så börjar vi att bromsa. Och efter 500 millisekunder så har vi blivit medvetna om att barnet har sprungit upp. Tänk på den. Vi har alltså börjat att bromsa. Vi har tagit ett beslut och exekverat det beslutet långt innan vi har blivit medvetna om att det överhuvudtaget har hänt. Och i det läget så är det ju vi som har tagit beslutet, men vi är inte medvetna om det. Det är alltså de andra delarna, de här apdelarna som är lite snabbare. Det går in mycket fortare. Vi fungerar på signaler väldigt, väldigt fort. Och i det här fallet så är det ganska enkelt och bra att vi ser det. Men orsaken till det här som en mans- och kvinnofälla. För att avrunda på 2 minuter. Den här bilden var förresten bara när man gör samma test fast man har det med elektroder i hjärnan. Så att det verkligen inte är någon fråga om att det verkligen är så. Vi har alltså någon som räknar upp 21 sådana här konfliktbaser som går emot varandra. Vi kan prata om att man är logiskt och känslomässig. Det är bara 2. Men sen är ungefär 21 sådana här som är emot varandra. Och de tar beslutet innan. Vad jag avslutar som en liten historia. Det är något som man upptäckte nere i München när var en kvinna som överklagade ett urval. Jag tror att hon var, eller trombonisten här heter hon, som en trombon. För att utav misstag så hade hon blivit kallad till en uttagning. Misstag var att hon hade ett asiatiskt namn så att ingen visste om det här var en man eller en kvinna. Men alla på den här tiden, där ungefär 20-25 år sedan, var helt övertygade om att det krävdes mäns lungor för att spela riktigt bra på de här instrumenten. Det vill säga kvinnor behöver inte ens göra sig besväret för de högre nivåerna. Det var alla så övertygade om så att det ifrågasättes aldrig någonstans. Men hon var den som triggade det. Så att hon dök upp och spelade. Och då spelar man nämligen, redan på den tiden, spelar man bakom ett förhänge. Så att det var först när de hade valt hon som de upptäckte att det var en hon. Och då försökte givetvis den manliga chefen direkt att göra det här reversible, att dra tillbaka det här. Och det blev en juridisk jättegång som sen ledde till att en massa neurologer började studera detta och kom fram till det. Men det handlar egentligen ytterst om att vi har alltså vissa förutfattade meningar som sitter så djupt i oss att vi kan inte ens själva förstå dem. Vi
är helt övertygade om att vi hör skillnad när vi inte hör skillnad. Vi är helt övertygade om att vi ser skillnad när vi inte ser skillnad. Och det är först när man gör sådana här dubbla blindtester som man nu gör. Så om man nu, och då började man med det i hela Europa. Om man gör en sån här test nu, då sätter man på sig ett par tofflor. Man får ett nummer så, och man nu spelar nummer 4. Och om nummer 4 går in och råkar säga så blir det allting avblåst. Gå tillbaka igen, stokastiskt en ny siffra och får börja om igen. Så att det aldrig ska vara möjligt att veta om det är man eller kvinna eller vem det är som står där bakom. Och det är för att man har kommit fram till att det enda sättet för oss människor att välja den som är bäst, det är att vi inte vet vem den är. Och det kan ni fundera på när vi nu pratar om hur vi ska anställa rätt människor till som är bäst för jobbet. Män eller kvinnor, färgad eller ofärgad. Så att det var väl några tankar om hjärnan och vårt beteende. Ja,